pappa som var fanatisk fiskare och mina första minnen är bara fiske, så att jag har fiskat så länge jag minns. Sista isen i under juni månad, det är liksom favorit isfiskeperioden, och då har man ju också ett väldigt bra ljus och man ser väldigt väl. Det blir som att titta i ett akvarium. Då blir det ju jättespännande, för då ser man ju på håll när fisken börjar komma. Och så kommer en lugn och sävlig större fisk som liksom bara går, nosar lite grann på kroken, och så går de undan, kommer tillbaks, och så kanske de går några varv och du ligger där och håller andan i 20 minuter och sen går de bara iväg. De som är större, de är svårare, och de som är små, de vill man helst inte ha, så försöker man rycka undan, och så då håller man ju andan. Och till slut måste man ju släppa den där, och då när man släpper luften emot, då blir det ånga. Och då ser man helt plötsligt att den där jäkeln kommer mot kroken, och man ser inte alls fisk. Man skymtar den lite grann och så klarnar den, och då ser man stjärten far iväg. Det är typiskt.